Idag tänkte jag gå igenom mina topp 10 sociala medier för 2019. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så idag vill jag prata lite grann om mina topp 10 sociala medier för 2019. Det är också en lista jag har gjort och jag har gjort så att du kan ladda ner den listan som pdf-fil i videobeskrivningen. Den finns även på min blogg, min hemsida. Behövs inte att registrera någon e-post eller något sånt. Jag gjorde den här filen bara för skojs skull, för din skull. Så ladda ner den, skriv ut, dela med dig, gör vad du vill med den. Den här listan som jag jobbat på, det är om man ska välja ut, för det finns ju väldigt många sociala medier, men om man ska välja ut 10 stycken och satsa på, vilka 10 ska det vara? Sen finns det ju en tanke kring om man verkligen ska satsa på alla sociala medier eller om man ska fokusera på en social media. Det är en video jag tänker ta upp nästa vecka tror jag, men just idag så vill jag bara prata kortfattat hur jag rankar mina topp 10 sociala medier. Det är inte så mycket ordning egentligen, men nu hamnar de faktiskt i den ordningen som jag rankar dem. Så vi sätter igång helt enkelt. Jag mumlar för mycket idag känner jag. Nummer 1 blir såklart YouTube. Jag är ett stort fan av YouTube. Jag har hållit på med YouTube längst. Jag känner YouTube. Jag vet hur YouTube funkar. Det är min favorit. Men förutom att jag gillar formatet med just video, jag tror väldigt starkt på videoformatet. Det finns undersökningar som visar att i framtiden så är det rörlig bild som kommer vara det nya mediet. Rörlig bild är med andra ord video. Det har varit väldigt populärt på TV och det kommer sannolikt fortsätta vara populärt. Video är ett bra sätt att uttrycka sig på. Det är visuellt och det är någonting man också hör. Så man ska inte underskatta det. Sen varför jag gillar just YouTube speciellt, det är två anledningar. Ett, det är ju att det är världens andra största sökmotor. Du kan optimera dina sökningar på ett sätt som gör att folk kan hitta dina videon beroende på hur bra du sökoptimerar det. Till skillnad från till exempel Instagram, där du måste utgå från lite andra metoder för att faktiskt nå ut till människor. Så jag gillar faktiskt YouTube. Det är som Google fast video. Så jag gillar det väldigt mycket. Den här anledningen är att jag gillar att man kan få AdSense. Det är väldigt lätt att få sponsring. YouTube är en fantastisk plattform på så många olika sätt. Nummer 2 är såklart Instagram. Jag tycker Instagram är jättesvårt, men samtidigt det roligaste som finns. Och du kan göra det när som helst, för det är anpassat just för din mobiltelefon. Och det är så ruskigt enkelt att kunna hålla på med ditt Instagram var som helst, när som helst. Du kan kommunicera, skicka DM. Helt otrolig plattform och definitivt någonting du måste räkna med i 2019 och antagligen många år framöver. Instagram är fruktansvärt duktiga på att anpassa sig och sno idéer från andra sociala plattformar, typ som Snapchat och så vidare. Så väldigt bra social plattform. Tredje plats är Twitter. Jag tror Twitter fyller ett väldigt viktigt tomrum på den digitala sfären, om man säger så, just av den anledningen att vi har så pass mycket informationsöverflöd på internet och Twitter förkortar informationsflödet, visar bara små, små stycken så du kan snabbt scrolla igenom och få ut det du faktiskt behöver. Du behöver inte läsa långa romaner, det tar dig en halv sekund att läsa igenom ett stycke. Jag gillar formatet, det är väldigt mycket spam på Twitter, de har lite problem där, men jag gillar det generellt sett ändå. Det fjärde är LinkedIn som är fruktansvärt underskattat idag. Det är som en proffsvariant av Facebook. Och anledningen att jag sätter LinkedIn framför Facebook här, det är för att jag tycker att det är underskattat. Du kan ladda upp videon, det är mer professionellt, det är mer för vuxna. Jag tror väldigt starkt på LinkedIn och jag tror att det kommer bli ännu större i framtiden. Sen femte är Anchor.fm, vilket tekniskt sett är en podcastplattform, men jag sätter ändå det som en social plattform för det är faktiskt där många människor hänger. Så Anchor.fm, jag kan prata i timmar om hur fantastiskt det är, men kortfattat, det är en gratis tjänst att använda.
Du kan ladda upp hur mycket podcasts du vill och de publicerar allting du gör på alla podcastbibliotek, iTunes, Spotify. De gör att min podcast finns i princip överallt i världen. Så jag gillar Anchor FM fruktansvärt mycket. Har du en videokanal som på YouTube då, så är ett tips att du tar dina videon, plockar ut ljudet ur videon och laddar upp på anchor.fm. Så på nummer 6 så har vi Facebook, och jag gillar inte Facebook speciellt mycket. Jag tror det finns väldigt mycket brister, men 2,3 miljarder människor är väldigt aktiva där dagligen. Så man ska inte underskatta det. Sen så finns Facebook där av en annan bra anledning på min lista då. Det är för att det finns väldigt bra möjligheter, billiga möjligheter att annonsera ditt innehåll. Oavsett om det handlar om din blogg, ditt företag eller ditt YouTube-konto, så är Facebook en fantastisk plattform. Du kan väldigt enkelt och lätt nå ut till väldigt många människor. Så definitivt ingenting annat att underskatta. Snapchat. Här ska jag vara lite ärlig. Snapchat är mega svårt för mig. Jag tycker det är en väldigt svår social plattform. Jag har inte riktigt förstått varför den är så populär. Eller jag förstår det, men jag kan inte ta till mig det på något sätt. Det är ett stort mysterium. Det är min stora akilleshäl. Någonting som jag jobbar med nu under 2019. Jag ska lista ut det. Nu är det så här att Snapchat sjunker i popularitet, tyvärr. För att Instagram har varit väldigt bra på att sno rätt idéer från dem. Men många ungdomar hänger fortfarande på Snapchat av gammal vana. Så du har fortfarande mycket attention på Snapchat. Så du borde inte underskatta Snapchat för ett öre. Jag kommer göra en video om det där jag pratade just om Snapchat. Men definitivt en viktig plattform fortfarande att räkna med 2019. Nummer 8 är Instagram Video, eller Instagram TV, eller IGTV, eller vad om IGTV, hur man än vill uttrycka det. Det vertikala videoformatet. Det verkar som att det inte går så bra för dem, men man måste återigen komma ihåg att bakom IGTV ligger Instagram, och Instagram är som sagt väldigt duktiga på att anpassa sig. Så de kommer garanterat lista ut ett sätt att få IGTV att fungera. Och då kan det vara en bra idé att om du laddar upp dina videon på YouTube, ladda även upp dem på IGTV. Det gör jag. Jag tror att det är fortfarande en bra idé. Nummer 9 är Reddit. Det är nog den svåraste sociala plattformen i världen. Av den enkla anledningen är att du kan helt omöjligt sätt, du kan inte fuska här. Du kan inte ranka högt om inte du ger rätt värde. Här handlar det om att du, så att säga, blir upprankad, uppåtröstad eller nedåtröstad beroende på vad folk tycker och tänker. Och för att själv kunna rösta eller lägga upp content så måste du redan ha en rankad status. Så det är lite status, det är lite elitariskt och så. Men Reddit har gjort jättemycket för många YouTubers, och många har Reddit att tacka för sin framgång. Så underskatta inte Reddit. Har du tid, gå in där, logga in, se vad du kan göra, lär dig. Jag ska försöka göra en YouTube-video om Reddit, så kanske vi kan lista ut det tillsammans. Sista på min lista är riktigt vilt kort, och det är TikTok. Du kanske känner igen det som Musical LY, och det är en slags, det är en väldigt ungdomlig plattform. Det är definitivt inte en plattform där du lägger upp gitarrlektioner eller så. Vad du gör är att du lägger upp videon där du mimar. Så det här är så långt från LinkedIn som du bara kan komma. Men anledningen varför du ska ha TikTok i åtanke, det är för att många ungdomar hänger där. Vill du nå ut till ungdomar, och det där lät väldigt fel, jag vet, men du vet hur jag menar, då kan det vara en bra idé att ha TikTok i åtanke. Det kan bli riktigt stort om de sköter det rätt, de som äger plattformen. Och det var allt jag hade. Det är mina topp 10 sociala plattformar för 2019. Jag har som sagt en fil nedan i videobeskrivningen som du kan ladda ner och skriva ut eller dela med dig eller ha nära till hands, där du ser lite mer av mina tankar om varje social plattform. Hoppas ni tyckte om den här videon, och om du har några frågor eller om jag har missat någon social plattform, skriv det nedan i kommentatorfältet. Och så ses vi imorgon. Vilken tid? Ja, just det.
klockan 7. Men om inte du kan vänta till klockan 7 så har jag fantastiska spellistor och andra videon du kan kolla igenom. Som sagt, jag laddar upp videon precis varje dag. Thank you.